Så där, jag ska prata om översättning. Jag heter Cecilia Svensson. Hej alla ni också på internet. Hello Takao, hello Guido. Jag jobbar med olika saker. Jag skriver böcker och föreläser om alkoholism. Ett jättestort ämne som ingen vill prata om. Det är lite av en uppförsbacke. Och till detta så använder jag också WordPress, förstås, till min webbsida. Jag jobbar även med andra kunder som använder WordPress. Och ibland stöter jag på saker som inte finns på svenska. Och det har jag översatt. Och jag tänker att det finns kanske fler som vill översätta men som inte vet hur man gör. Och jag vet inte om det har framgått målgrupp. Här är jag nybörjare eller nyfikna. Är man superest på översättning så kommer jag inte på 10 minuter att lära er någonting nytt. Ni kanske vill byta eller sitta kvar. Det är fine. Jag har sagt att det är lätt som en plätt att översätta. Och jag tycker att det är det rent tekniskt. Sen kan det vara svårt att översätta. Översätta handlar ju om att översätta en betydelse. Inte bara ord för ord förstås. Och hur gör man då? Jo, man går in på wordpress.org och engagerar sig. Get involved. Går in på det menyvalet. Make.wordpress.org går man in och klickar på Get involved. Här har man i den nedre delen här de olika delarna som kan bidra till olika saker inom WordPress. Och just översättning hittar man under området polyglots. Polyglots är ett ganska kul ord tycker jag, polyglott. Kör man den engelska beskrivningen i Google Translate så får man någonting som vi kanske inte skulle säga som svenska helt naturligt. Men någon som träffande och med en hög nivå av flyt använder många språk. Och just den här en hög nivå av flyt kan ju ha en lätt avskräckande effekt. Men det man menar är förstås att man kan uttrycka sig betydelse fullt rätt. När man har gått in på Polyglots så är första steget att logga in om man vill bidra. Vi loggar in på wordpress.org. Har man inget sånt konto så skaffar man sig ett sådant. Och nu så är vi automatiskt behöriga att bidra med översättningar. Vi kommer vidare och här skulle jag vilja peka på den övre delen då som tipsar om en handbok. Som går igenom steg för steg, beskriver väldigt bra, har exempel hur man gör för att bidra med översättningar. Vi scrollar ner, hittar Sverige i tryckt förvar mellan två olika språk. Förlåt, blandar ihop. Jag vill säga några extra ord om den här handboken. Vi finns också massa matnyttigt, bland annat en ordbok. Där man har bestämt sig för att title på engelska, på svenska ska heta rubrik och så vidare. Så att vi inte får en massa olika ord för samma saker. Det finns statistik och man kan kolla hur många. Det finns felöversättningar. Där kan man också bidra och gå in och hjälpa till och hitta saker. Nåväl, vi hittar vårt språk som vi är intresserade av. Jag har använt svenska här. Hittar vår lokal Swedish. Klickar på knappen Contribute. Och vi kommer in där det finns de olika projekten som vi kan välja mellan. Och rådet är att om man är nybörjare så ska man välja WordPress. Klicka på WordPress. Och man har de olika områdena som man kan översätta inom. Och här ser man, nu syns det kanske inte här just nu, men de olika statuserna. Hur mycket oöversatt finns det? Var kan jag hugga in och hjälpa till? I det här exemplet så har jag valt administration. Och då får man upp en lista med de strängar som finns. Det är de vita vi vill ha tag på om vi ska bidra. Det är de helt oöversatta. De gröna är godkända och klara och de gula väntar på lite godkännande. Jag klickar på en rad eller klickar på details och får upp den. I den övre delen där jag har ringat in med orange så är den engelska textsträngen. Man kan klicka på copy from original. En tjänst som man får ner precis samma sträng. För ibland kan ju en textsträng innehålla variabler och det kan vara svårt att få till det exakt. Så att kopiera från original om man vill. Och ni ser också att det står små streck under den engelska. Det är då hjälp ifrån den här ordboken jag nämnde.
så kan man hovra över där, se vad står det om det här ordet i vår svenska ordbok och få lite hjälp. Hur som helst så skriver man in sin översättning i den stora vita rutan. Klicka på knappen Suggest New Translation. Då går den iväg till en översättningsredaktör som då måste godkänna. Så det man gör är hela tiden att bidra, men det är också någon annan som går in och verifierar att det här är korrekt då. Så man behöver inte vara orolig, tycker jag, utan alla kan bidra att hjälpa till och skicka in översättningar. Avslutningsvis, Slack, som vi har hört talas om tidigare idag här, har ju ett team för polyglots. De har veckovisa möten, onsdagar. Så är man intresserad kan man haka på den mötesgruppen där. Så, lightning talk kanske det här vart. Är det någon som har någon fråga? Tack så mycket för bra prat. Jag undrar, hur lång tid tar det när man får ut sin översättning därifrån då, om man nu vill bidra? För att, till exempel, vi på vårt företag översätter mycket själva, helt enkelt med PoEdit. Men det kan ju vara trevligare egentligen att bidra till communityt. Ja, just det. Men det vet inte jag. Det finns ju såklart, det glömde jag nämna i början, andra metoder, andra verktyg, PoEdit till exempel, där man översätter. Det är faktiskt så jag började när jag översatte från början. Jag vet inte hur lång tid det tar, den här utvecklingsdelen kan inte jag. Det finns säkert andra som kan hjälpa till med det. Det kanske kan vara olika. Jag har väl inte jättekoll på det. Jag faktiskt testade att bidra nu senaste versionen. Det känns som att det varierar. Det är väl då när någon granskar och godkänner. Och det görs ju på ideell basis. Så att det är väl när någon som har den behörigheten har tiden till att göra det. Så att det varierar nog. Och om det är jobbiga strängar man översätter så kan jag tänka mig att det kan ta längre tid. Har vi några fler frågor? Alla känner sig nöjda. Anledningen till att jag började översätta uttaget är ju att jag hittade saker då, som sagt, som inte fanns på svenska och mejlade dem direkt och frågade kan jag bidra, kan jag hjälpa till. Så jag har liksom gjort det direkt till dem och så. Det är ju ett väldigt intressant område där med översättningar också, för att det är väl egentligen första versionen av WordPress där vi har ju tidigare haft en väldigt förmån i Sverige. Jag har haft en person, Mattias heter han, som var jätteengagerad i att översätta WordPress i 10 år. Han deklarerade att han ville sluta eller inte behöva ta det ansvaret helt själv, som han har gjort i stort. Sen har vi en som heter Isaac också, som är en av de här som godkänner översättningen. Men det känns som att det kommer behövas lite fler som hjälper till att översätta framöver, så att det blir lite mer spritt, så att inte han får så mycket själv då. Och det är någonting som jag vet, jag har ett rykte om att det kommer pratas om det på Contribute Day imorgon bland annat. Och det är ett ämne som ligger varmt om hjärtat, för att det kommer behövas. Precis, jag pratade med Mattias på Slack häromdagen just, och han sa att han hade försökt dra igång en språkgrupp så, men inte lyckats få med sig folk. Så att det behövs absolut fler engagerade, och det är bara att logga in, bidra med en mening eller två, så är det ju två till då, som är gjorda. Så, är det någon som har några frågor sen efteråt, så hugg tag i mig, jag är kvar här en stund, och ta ett visitkort. Mina kort ligger här framme vid disken om ni vill mejla senare eller så. Annars så, jag tror inte det var någon fler fråga. Jag säger tack för mig.